Vi har fått att det kommit nya uppgifter här angående kroppen. Vad kan du berätta för oss? Kroppen som hittats är nu identifierad och det är Lisa Holms kropp. Föräldrarna är också underrättade. Vad händer nu? Ja, det pågår ju mycket arbete. De tre personer som igår hämtades till förhör i samband med att fynd gjordes. De tre personerna, två män och en kvinna, de är anhållna i natt strax efter klockan ett. Och det är tre personer i 30-årsåldern. Och två män, båda är anhållna misstänkta för mord. Och kvinnan är då anhållen gällande grovt skyddande av brottsling. Där är vi just nu och hur tragiskt detta än är så vi fortsätter jobba med de här bitarna idag. Och Jessica Josefsson befinner sig i Kinnekulle. Jessica, du befinner dig vid fyndplatsen vad jag förstår. Vad är det senaste? Ja, jag befinner mig vid Martorps hästgård som ligger ungefär en kilometer ifrån platsen där hon jobbade och rakt bakom 500 meter kanske ifrån där de personerna greps igår, eller ja, anhöll. Och här har det kommit hit en stor mängd, 8 poliser här nu som går runt kring det ovanliga avspärrade området som finns i platsen. Och det måste till många poliser för att se till att bevaka avspärrningen men också för att säkra att inte någon tar sig in liksom, och förstör. Det finns ju en historik här. Första dagen, man släppte ju avspärrningar kring en plats där man ladade mitt emot alldeles för tidigt. Så de har väl lärt sig en läxa här då. Skyddar fyndplatsen väldigt noggrant med både hundpatruller och vanlig patrullerande polis. Mm. Du, det här kommer ju såklart naturligtvis som en chock för många. Hur är stämningen där nu? Det här har berört den här bygden väldigt djupt och det finns ett otroligt stort engagemang från de som bor och finns här runt omkring. Och man ser hela tiden människor som är bestört. Man ser att vi är verkligen uppriktigt ledsna och folk gråter. Och jag har frågat om ni känner dem som känner ni Lisa som... Men det är bara berör dem så djupt ändå för det här är ju en bygd där alla känner varandra. Tack så mycket Jessica. Och brottet som Lisa Holm utsatts för beror troligen på ett slumpmässigt möte än att brottet varit planerat. Det här enligt TV4s kriminalreporter Hasse Aro. I de allra flesta mordfall, 9 av 10, så finns det ju nära relation mellan den som blir offer och den som är gärningsman. Väldigt, väldigt sällan så är det så att de inte känner varandra överhuvudtaget. Och i många av de fallen där offer och gärningsman inte känner varandra så har det varit någon slags slumpmässig händelse som gjort att de har stött på varandra. Det kan ha varit så, som vi har sett, att vid något tillfälle att en person ger sig ut för att hitta någon att våldföra sig på. Och sen så möter han någon av en slump. Det kan vara så att i mötet finns det ingen intention att någonting ska hända. Men i mötet händer någonting som gör att gärningsmannen dödar offret. Det såg vi till exempel i det här Caroline Stenvall-fallet i Gällivare 2008. De två möts på en parkeringsplats på en rastplats. Och där händer någonting som gör att han dödar henne. Så att det finns ju exempel på det.